Ja, oavsett hur man fiskar gädda så kommer man att få tillfällen när tafsen går upp mot vattnet så här. Och det här är ju kanon. För den här rörelsen är riktigt, riktigt lockande för gäddan. Och när det stiger på det sättet, ja, då kanske det lockar en gädda och så kommer den smack och klipper bytesfisken. Och har man då tur så kråkar man den och har en ny drömgädda i botten en liten stund senare. Har man otur så fortsätter fisken förbi och får huvudlinan mellan tänderna och så är fisken borta. Detta är anledningen till att man när man metar gädda alltid ska använda en uptrace eller upptafs som vi säger på svenska. Ja, upptafsen är då en vajertafs på 70-80 cm som man sätter uppe över den vanliga tafsen. Och den gör man av vanligt vajermaterial av någon form som man gillar att använda när man metar gädda helt enkelt. Lite olika modeller på sänken, lekande och lekande med hake. Och så tvinnar man till den här upptafsen på precis samma sätt som när man fixar till sin vanliga betestafs. Ja, och varför ska man då ha vikter på uptracen? Jo, för att annars blir det en sträcka på 1,5 meter som är helt oviktat från uptracen ner till den, genom den vanliga tafsen ner till betet. Och då blir det jättesvårt att fiska betesfisken där man vill ha den, på det djup man vill ha den. Ja, och viktigt att tänka på då när man ska vikta sin uptrace. Ja, det är att kika på flötet som man har, vilken vikt anges det att flötet har. Och sen välja ett kulbly eller något liknande som har ungefär den vikten och trä upp det på tafsen när man gör den. Och sen för att få flötet att stå helt perfekt i vattnet för att vara extra känsligt för de där drömhuggen. Så sätter man på lite extra vikt, vilket ofta behövs i alla fall i form av katrinsänkel som man kan sätta på i efterhand. Så tänk nu på det nästa gång du är ute och gäddmetar. Att du inte glömmer den där upptafsen. För tänk om det skulle vara så att du får den där perfekta rörelsen av betesfisken upp i vattnet. Som lockar den där gigantiska drömgädda som står strax under, kanske nere på botten. Kommer upp, klipper din betesfisk, fortsätter simma lite framåt. Och så får den huvudlinan mellan tänderna. Och snipp, snapp, snutt, så var linan av. Och